Paolo Paulsen tillkommet att hafter det och vi sänder hem att vi ankon och till första för och ja det har spalt 15 dist utan att häpa så tappade det åter nu hur känns det att här att någon det Nej, hon är inte gå vet att alla kan vinna. Och här sånt där vi ankon till allt annat såtlet. men till kom fram i förra läget men sedan läget så hade det liksom nog så lite att skulle säga i dist nu. Ja, vi kommer först och främst åter i förra läget. Fota kan öliga väl och ha som så täcka resten i förra läget och så får vi 2 mål nu. Men jag tror inte tar spela för tar part en final 17 like och vi är inte nog klar till den parten det någon och vi tar ut det. Det hade så få man utrustan sätter bort utrustning tar bollen i handen det som kostar krafter till sist. Jag vet inte nog en par strält men vi var helt inte nog klar till den förra parten så like så det ganska vid till vi inte ordentligt klara läget att trust ju som ska till 18 tar kommer 8 tar blir det sin torfart av mer men det var spelat det. Nu hade så tappat det just när 8 stunder det var 5 steg framför HP och häslötna så vidare det inte Gustav Gång HP mot Björn Affärs i margin. Men följde det här som ett 8 steg i Godströnen eller är det en väckare klocka till tecken att han har 2 anlägger och nu ett app. Ja, det är ganska en par av baven. Att det ser det så inte och att det är så ösnö och sjönde tisdagen om vi skulle ta och några samman det kommer till start absolut. Hur sagt annars på Disney det är en go district det är en typisk grannadistrikt. Ganska kort. Det hade inte en go district är inte något fotbollsspelare. Vi länge bollen från barnparsten. Vi fick ordentligt spela samman partisodnolage så blir det sen en länge sändning och en short av Petra då. Ofta men avsnitt och länge sändningar som då har upp alla barnen som är 60 på Petra bollen. Så blir det här från vid Nassar pressen. Och typiskt grann så är det ganska men hade inte det var särskilt hårt som också om intensiteten till allt. Hur sagt på komma till uppbjörningarna nu klarar du inte att få spelarna att spela som du vill ha att spela i det. Första är det att de kommer till nu. Ja, så hur skulle du visste? Vi har spelat Florida och det är och showen klarar vi att ta till komma till 20.